Tjena innebandy Sverige, detta var Daniel Arne här från klubbhuset. Hörrni, det var så här att nu när jag sitter och redigerar dagens podd så märker jag att jag och Pinken missar att göra reklam för julkalendern. Vi hade tänkt att göra det i början, men vi glömmer helt enkelt av det i all iver. Så därför säger jag det redan nu. På lördag börjar vår julkalender. Vi kommer lägga ut den på YouTube, vi kommer lägga ut den på Instagram och det är massa fina erbjudanden varje dag då på hemsidan. Det var det enda jag ville göra reklam för innan podden. Rulla vignett! Hallå allihopa som lyssnar på våran podd. Det här är Daniel Larne och jag sitter i soffan i vår poddstudio. Framför mig har jag killen med snus inne, hoppas jag. Den är inne? Ja. Mm. Jakob Pinken Henriksson. Hallå. Lite sämre inledning idag. Tyckte förra veckan var mycket bättre. Lite för lång var jag den här gången. Du inledde på ett hej alla som lyssnar på vår innebandypodd. Ja, jag vet, jag försökte variera mig lite. Ja, lite B. Lite B. Du vill att vi ska köra tjena. Varje gång. Nej. Då säger vi välkomna till Pinker och Daniel innebandyboll. Det där är ju en rip-off av Filip Fredrik. Så den kan vi, det är deras. Vi får ha någon egen, du och jag. Ja. Hur mår du, Pinker? Mår bra. Det är ju inte måndag som vi brukar vara när vi spelar in. Nej, det är ju nämligen så här. Däremot är det ju måndag när ni lyssnar på det. Eller Det är ju inte säkert. Man kan lyssna på den här när som helst. Precis, så är det. Men vi släpper ut det på måndag, fast idag är det torsdag och det är av den enkla anledningen att det kommer vara Black Friday, eller det har ju varit Black Friday nu då när ni lyssnar på det här. Ja. Och då har vi ganska mycket att göra här på klubbhuset. Ja, sämre. Så därför så har vi inte tid att spela in på måndag, så då kör vi en liten pre-recording. Precis, det är vår första pre-recording, va? Nej, vi har gjort det förr, Pinker. Ja, just det, herregud, hela sommaren var ju... Det var ju pre-recordat. Ja, det var... Men det var du som kom på temat för dagens podd, Pinker. Ja, men det var väl lika bra att köra en sån här kanske. Ska du berätta vad det är vi har gjort? Ska jag göra? Vi la ju på Instagram där att ni kunde få ställa lite valfria frågor till oss på Instagram. Så vi kan försöka besvara dem så bra vi kan. Tydligen är det så här att frågepodd, det är väldigt vanligt. Det har alla influencers. Ja, precis. Så då ska vi försöka influensa det nu då. Ja, precis. Apropå det så har nog min son fått influensan. Oj. Ja, så han är lite seg där hemma. Jag vet inte. Influensan har han nog inte fått. Nej. Men han är sjuk. Kråkar nästan. Ja, jag tror att det är nog inte värre än så i och för sig. Men och det som gör det här också då, det är att våran tippmatchen förra veckan, den är ju inte ens spelad än. Nej. Så vi låter den vara bara. Och så bara kastar, vi bara dyker in i de här frågorna som har ställts på Instagram. Ja. Det var ju mer frågor än vad jag hade trott faktiskt. Ett klubbhuset heter ju vi på Instagram kan man säga. Ja. Det heter ju klubbhuset på Instagram. Och det är frågorna har ställts. Mm. Vi börjar med den första frågan vi fick in. Ja. Theodolsson. Mm. Vilket blad tycker ni är absolut sämst? Oj. Pinke, ska du ta den? Ja, vi har talat om ett enkelt svar där och säger Evo 3 Hook. Med den enkla anledningen att man inte får spela med det på match. Utan man får ju bara spela med det på träning och på skolgården och på altanen och så då. Ja. Så det är ett onödigt köp kan jag tycka. Ja, det kan det ju vara. Det är bättre att köpa någonting och så skriva i medlemsfältet när man handlar på klubbhus.com, för att vi har en sorromaskin så vi kan göra sorroblad av alla blad. Det jag tänker på, alltså jag gör ju ganska mycket recensioner på innebandyblad och jag försöker alltid hitta något positivt i alla blad, för att det är mycket, dels är det mycket roligare att kolla på en recension där man inte klagar. Mm. Och sen är det ju så att det finns ju positiva egenskaper i alla blad. Det finns ju alltid en spelare för varje blad. Så är det. Men utav de populära bladen, om jag själv ska liksom bara utgå från mig själv, så har jag ganska svårt att spela med Q1. Okay. Ett av de absolut populäraste bladen som finns. Men det har aldrig riktigt landat bra hos mig, om jag ska vara helt ärlig. Mm. Inte meningen att såga Q1. Jag vet att det finns hur många... Ja, det var omvändat, skulle jag säga. Ja, det är det. Och jag vet ju typ... Det är ju skitmånga här på jobbet som älskar Q1. Ja, hade jag spelat med Salving hade jag spelat med Q1. Ja.
Vet ni det också? Det var ingen som hade frågat det. Ja. Nej. Jag tror vi får gå vidare. Juni Hockey Lockstog Pinken undrar Jonas Appelfelt. Ockstog. Alltså jag gillar ju bambu, men jag får nog ändå säga Ockstog också i nuläget. Jag vet inte varför. Jag tycker deras blad, de har apropå blad, tycker jag att Ockstog typ inte har ett enda dåligt blad. Nej. Om jag utgår från mig själv. För är det för att de inte har nästan något helt rakt blad? Du gillar ju när det är lite... Ja, och de har ju hyfsat med skålning och de är ganska lätta och ja. Sådär. Nya optilad blad, det tyckte jag var Toto Bella Grande. Mm. Jag kommer inte ta alla frågor här. Vem hockar bäst i SSL till exempel? Det vet ju inte vi. Alls. Förmodligen är som jag med små. Garantes då förmodligen, eller Joelsson eller någon som är spelare. Mm. Men du, vi kliver vidare. Kommer ni sänka priset på Zone Supreme Air All Black? Ja, det har vi ju precis gjort. För den kommer vi ha, eller har vi haft nu då på Black Friday. Mm. Så att, hoppas du Meatball1- köpte klubban då. Meatball. Emma Larsson, om ni endast fick spela med en klubba resten av livet, vilken? RE7. Och då pratar du XL-varianten av RE7? Ja. Klart jag har bara två kvar. Ja, det är den neverending story här. Jag hoppas att de går av snart, de klubbarna, så att du tvingas byta. Jag vet inte alls vilken jag hade tagit. Jag gillar STL Bamboo 8, jag gillar alla Airlightar, typ. Mm. Jag gillar raka skaft. Jag hade spelat med ett rakt skaft för resten av livet. Ja, men man bor i ett dåligt svar då, Daniel. Nej, men det är väldigt många som tycker att den är för tung nu med. Vilket den ju inte är. Vilken är den populäraste klubban på klubbhuset och varför tror ni? Jag kan berätta vilken klubba vi säljer mest av på hemsidan. Och det är som V5. Mm. Det är ju ett rakt 27-flex ultraskaft med Supreme PP i vitt. Mm. Den är ganska bred, framförallt den är hyfsat billig. Så jag tror att Ozone är ju kanske det hetaste märket. Ja, det är det. Ska jag gissa på att det är därför... Designmässigt, hur ligger den till där? Ja, den är ju enkel, inte svinsnygg kan jag tycka. Men den står sig ganska bra. Kan redan nu berätta att vi håller på att fila faktiskt på en uppföljare på den. Och jag ska lägga ner min själ för att nästa säsongs V5 ska vara snyggaste. Och jag har ju sett Zones nya sortiment och man får ju lite influenser därifrån då. Så att jag är ganska hoppfull på att nästa års V5 kommer vara assnygg. Din lilla krambjörn. Krambjörn? Ja, det är ett ord. Jag tror inte det. Jag vet inte. Men du fattar vad du menar. Du kommer älska den klubban. Ja. Jo, men det gör jag redan. Krambjörn. Kommer också Ultralight Hes med på Black Friday? Ja, den har varit med på Black Friday. De här frågorna... De kan vi nästan hoppa kanske. Jag tänkte det. Det var inte det jag tänkte säga. Jag tänkte säga det är bara du som har svarat på dem. Ja, jag precis. Jag har ingen aning vad som kommer. Nej, men bästa skorna på KH. Pinka. Ja. Det undrar David Prushoff. Ja, alltså jag gillar ju Viper-skorna. Viper 5 nu då. Ja. Men det är ju... För att jag har, det är den bredaste skon vi har skulle jag säga. Och jag har jätteproblem med att stuka fötterna. Så den trivs jag skitbra med. Ibland stukar fötterna. Men de hjälper mig väldigt mycket mot just det. Ja, vad kul. Ja. Den skon vi säljer mest av på nätet är, vad heter den? Crazy Flight X ifrån Adidas. Den är ju tokslutsåld. Ja. Kan ju berätta någonting om nästa års skor då? eftersom jag inte, ja, men det kan vara kul. Crazy Flight X kommer vara populär även nästa år kan jag säga. Jag har sett nästa års design på den. Mm. Går mer åt det liksom ljusare hållet, mer åt det vita hållet. Viper, vad heter den? Viper 6 då. Skitsamma, nästa års Viper Pinken. Mm. Du kommer inte bli besviken. Nej. Och ifrån Essex kan jag berätta att vi har tagit ut en sko. En ny gammal då, ja. Yell Blade. Okej. Okay. Det är en mer utpräglad innebandysko. Mm. Såg riktigt bra ut till nästa år. Jag tror att det var vår kollega i Uppsala, Mattias, som sa när vi träffades nu senast att Adidas var det sjukaste. Ja, det var faktiskt det sjukaste. Adidas ser extremt bra ut och det är inte bara den Crazy Flighten. Mm. Counterblasten ser också helt magisk ut till nästa år faktiskt. Mm. Och sen har de ett släpp, det vågar inte säga någonting, men det kommer ett släpp på en doja i september. Superintressant! Okej, Pinken. Mm. Vilka zonblad säljer ni mest av och minst? Vi säljer mest Supreme PP på nätet. Men när jag pratar med butikerna så är det väldigt, väldigt blandat faktiskt. Mm. Super går jättebra. Generellt kan man säga att det är PP-bladen som säljer mest. Men det fattar jag. Det var Edvin Nilsson som undrade det.
Vad är sämst då? Är det Force eller Masterpiece? Om det mest finns kvar. Ja, men det är väl några av dem där, va? Det är väldigt sällan jag har inte kollat vilket som är sämst. Jag tycker att Force-bladet tycker jag, när man bara kollar på det, det ser behagligt ut. Jag gillar det. Gör det? Ja. Däremot Masterpiece fattar jag inte. Nej. Nej, men absolut. Force, jag gillar det. Testa det här hemma. Har du testat det? Nej. Då kanske... Kan inte du testa Force? Om när dina XR-klubb går av så kanske du ska byta ett sång och börja köra Force. Finns Force-bladet kvar ens? Jag löser det åt dig, Pinka. Okay, folk på... Jag lovar. Kommer ni prata med XL om deras nyheter 1920? Undrade I. Holmer 11. Oklart. Mm. Det tror jag vi kommer göra. Men det har varit ganska stora förändringar inom XL. Vilket gör att det är lite struligare med kommunikationen i nuläget. Men jag vet att de har en ny säljare som har börjat jobba. Mm. Så att det kommer vi säkert göra. Ja. Och jag lovar att berätta mer om deras grejer så fort vi vet någonting. Vi får hoppas att XL blir bra. För övrigt så fick du ju låna min... Eller du fick ju min XLP 100 2,6. Mm. Är den iskall längst ner i bägen eller har du vågat testa den något mer? Nej, den har legat kvar där nu ett tag. Jag måste byta blad på den först. Mm. Vilken skafttyp är sämst, tycker ni, undrar understreck Beson. Jag gillar inte klubbor som har alldeles för mycket böjda skaft. Typ Unihoc Curve 3,0. Ja, men det funkar inte för mig. Så jag skulle säga att en sån skafttyp är sämst för mig i alla fall. För mig, ja, vi är inne på samma spår här, Pinky. Jag tycker det absolut knasigaste att spela med är bowskaft. Ja. Då hamnar bladet framför händerna, vilket gör att det blir überkonstigt. Och för mig, när jag ska skjuta framförallt slagskott med ett bowskaft, så går bollen vänster. Jag får liksom, det böjer sig hela skaftet och bladet pekar vänster och så missar jag. Så att och teknik, det är ju bara att glömma med ett bowskaft. Så att blä. Nej, den är ingen vidare alltså. Elis.Lennartsson, vad tycker ni om Zone? Ja, det är ju det är det mest populära märket idag. Jo, men vad tycker du om Zone? Alltså, det är jättesvårt när man spelar med ett märke att bara byta. Men fan, det går ju inte att så många har fel. Så jag tycker att Zone är ett jäkligt attraktivt innebandymärke idag. Med mycket snygga designer och bladsyper som funkar alla spelare. Mm. Funkar för alla spelare, säger man. Mm. Så absolut, jättebra märke. Jag håller med. Och jag brinner ju lite grann för det här med marknadsföring och liknande. Och jag tycker Zone är överlägset där. Ja. Bland märkena. Det är de som verkligen förmedlar härligast känsla. Så att Zone får 2 tummar upp. S-innebandy. Om ni hade fått coacha vilket lag ni vill i både herr- och dam-SSL, vilket hade ni valt? Jag kan börja. Mm. På damsidan hade jag valt Iksu. För att jag tycker de är bäst. Och sen så tycker jag de verkar ha så skön inställning. Mm. Det jag har haft kontakt med Iksu, det har bara varit världsklass. Så att de hade varit härliga att få jobba med. Mm. Och sen på herrsidan så kanske jag hade valt... Jag hade gått åt andra håll i tabellen. Typ kört Lindås eller Örebro eller något sånt där. Mm. Lindås då, för det är närmare. Mm. Typ få jobba med ett lag som har det riktigt tufft. Mm. Och försöka klara dem kvar. Och jag är ju rätt säker på att hade man bara sett till så att Lindås inte tappar bollen på mitt plan. Mm. Och sen hade jag också velat förändra lite grann i deras powerplay. Men om de inte tappar bollen på mitt plan så... Hade de inte släppt in lika mycket mål. Så att jag tar Lindås och skickar vi bollen högt och långt och djupt hela tiden. Släpper mindre antal mål. Och sen så utvecklar powerplayet lite grann så att de blir lite giftigare där. Mm. Jag då. Då hade jag nog tagit Mora för att det var kul att utmana Iksu på riktigt. Jag tror att Mora är det laget som har bäst chans till det. Mora eller Pixbo. Men Pixbo är så nära så det har varit kul att ta lite ledigt från jobbet också. Får jag bara med Mora. Så det hade jag valt på damsidan. På herrarna hade jag tagit Falun. Men det känns som att de var bäst lagsammanhållning. Och det är lite ett självspelande piano också. Så du behöver inte göra så mycket? Nej. Det är lite grann så jag tänker med Iksu faktiskt. Ja. Ja. Så lite, vi är så här lata tränare.
Ja, men det, jag tror att de flesta tränare är lite lata innerst inne. Annars hade man ju spelat fortfarande, naturligtvis. Exakt. Joppe.hbk06. Vilken grepplinda är sämst? Hälsa pinken och så ett hjärta. Oj. Ja. Vad gullig kille. Men vilken grepplinda är sämst? Det är inte jätteroligt. Men jag tycker ju alla såna här lättviktsgrepplindor där man liksom tummar på kvaliteten är skräp faktiskt. Visst, klubban blir lätt, men det är ju ännu lättare att spela utan grepplinda så här. Ja. Jag tycker alla One Piece-lindor. Ja. Det är, tänk vad jag har hållit på att tjata om de här One Piece-lindorna. Och äntligen börjar det ju faktiskt. Nu är det ju inte många One Piece-lindor kvar. Mm. Jag tror faktiskt... Nu när jag såg grejerna förra veckan här, jag tror inte att det finns en enda One Piece-grepplinda nästa säsong. Jag säger men det, dels är det dåligt grepp och sen är det så jobbigt när kunder kommer fram och vill byta linda. Ja, det är ju störigt att ta av dem. Ja. Man måste alltså snitta upp dem och sen så jobba loss dem, ni som fortfarande sitter med ända hemma. Nu ska vi se här. Jek geget gud gjug dhö. Är det som att han har lagt sig på tangentbordet? Ja, det är någon som har lagt sig på tangentbordet och fått sitt användarnamn då. Ja. Vad tycks om Jollys grejer den här säsongen och är det värt att prova? Oj, det här, jag kan inte svara på det. Nej, inte jag heller egentligen, för jag har inte sett dem. Jag såg dem för några år sedan och då tyckte jag... Alltså, de har ju ett lite såhär legendariskt blad. Jolly, någon orange... Jag kan faktiskt inte riktigt sortiment, men de har ett orange blad med typ PP-plast som... Som de som har börjat spela med det bladet har väldigt, väldigt svårt att sluta spela med det bladet, om jag förstått det illa rätt. Men det är ju ett väldigt, väldigt liksom smalt märke. Så att, jag vet inte, om det är någon säljare för Jolly som hör det här så kan du väl höra av dig. Så vi får prova grejerna så ska vi absolut utvärdera det. Absolut. Det bladet som ni har producerat mest mål med, Pinken. Ja, jag gör inte så mycket mål. Det är, vad skulle det kunna vara? Playerblad kanske, när jag var yngre. Aha. Det är mycket mål. Men nu för tiden gör jag inte så mycket mål. Nej. Så det skulle vara ett playerblad från mina yngre dagar. Hade du PP eller PE? PE. Fanns PP för 15 år sedan. Nej, men är du så gammal? Jag började spela innebandy när jag var 9-10 år. Och det var då du gjorde som mest mål? Ja, det är, absolut. Var du mål 20 då när du började, eller vad? Ja, jag vägde ju 70 kilo mindre också. Gitt och snabb. Alltså var du var rapp. Ja, det var jag. Så det är nog ett playerblad som är mest mål. Men viktigast mål, det är ju med Airblade. Vilket är ditt viktigaste mål i karriären, Pinka? Jag ska inte ställa till fullfråga dig. Jag tror inte jag gjort något riktigt mål. Jag gjorde 6-0 mot Höllviken i juniorsvenska kvartsfinal. 6-0 målet alltså. Det är väl det viktigaste jag har gjort. Ja. Bäst i Mullsjö undrar A.Tranbom. Isak Rosén. Du säger Isak Rosén. Jag säger Kasper Lund. Ja. Är det kul att jobba på klubbhuset undrar Vilgotta 00. Ja, jag är ganska tacksam roll här. Att jag får göra mycket sånt här kul med dig. Mm. Så det tycker jag är roligt. Sen mina vanliga arbetsuppgifter, det går ju i vågor. Som alla andra jobb. Ja, ibland tycker jag det är väldigt kul att stå och trycka. Ibland tycker jag det är pest. Ja, det är lite samma för mig. Jag tycker det är skitkul. Mest hela tiden, om jag ska vara ärlig. Jag står ju inte och trycker så mycket. Nej, det gör inte. Men jag får ju stå... Jag står ju mycket med... Du har ju inte... Eller du träffar ju människor. Men du har ju lite... Du är lite ensam. Du är ensam med det du gör här på jobbet. Ja, det är jag. Men det är därför är roligt, Pinken, att du tar lite mer plats här nu. Och är med på mer grejer. Äsch, allt för hjälpa till, Daniel. Mm. Vad är skillnaden på ultralight och superlight flex på sångklubborna? Podden är superbra, fortsätt så, säger Oliver Eklund. Vi knackar till Oliver Eklund naturligtvis. Och skillnaden på ultralight och superlight, det är vikten mer eller mindre kan man säga. Det är olika material i skaften naturligtvis, men det gör att superlighten blir ett par gram lättare än vad ultralighten är. För att återknyta till V5 så är det en ultralight. Så den är alltså några gram tyngre än vad en superlightklubba är. Ofta blir ultralighten billigare än vad superlighten blir då, va? Flexen på klubborna är ju samma. En flex är ju alltid en flex så att säga. 27 flex ska ju vara 27 flex på alla klubbor. Man mäter dem i samma maskin. Eller inte, men likadana maskiner i alla fall. För att få fram 27 flex till exempel.
Så att ingen skillnad på flexen, men lite skillnad på skaften. Alltså, och generellt då, man hoppas ju att Superlighten ska kunna ge dig lite bättre prestanda rent spelmässigt. Jag gjorde ju speedshooting-test till exempel med den billigaste juniorklubban mot en Textreamer då, som väl är den dyraste klubban på marknaden i nuläget. Och då, alltså de hårdaste skotten var typ likvärdiga, men det jag kände när jag gjorde det testet, det var att det dyrare skaftet, det vill säga det finare skaftet, höll en högre snitthastighet på skotten. Jag kände liksom att även mina missar var hyfsade skott. Mm. Medan med ett skruttskaft så var missarna riktigt skräpiga, kan man säga. Helt döda, mer eller mindre. Mm. Sen generellt kan man säga, dyrt mot billigt, alltså lätt mot tungt, så är det, om man bara vill ha en klubba som ska hålla länge, då är det bäst att köpa de billigaste, tyngsta, skräpigaste skitskaften på marknaden för 199 kronor typ. De är jättesvåra att göra sönder. Kan ju ni brandmän och poliser och allt vad ni är som spelar innebandy på skoj, köp sådana, för de håller inte länge. Man spelar inte innebandy på skoj då. Nej, men det gör man kanske inte. Tankar om SSLs juniorer Filip Eriksson, Malte Lundmark med mera, Pinken. Mm, de har ju blivit, de har ju tagits upp här i podden ibland. Filip Eriksson var bland annat med i min lilla bubbla femma till landslaget. Mm. Två riktigt skickliga spelare. Jag har väl sett Malte Lundmark lite mer än Filip Eriksson. Med tanke på att jag oftare kollar på Falun än jag kollar på Sirius. Och Malte Lundmark, jag tycker inte han ser särskilt junioraktigt när han spelar längre. Men han börjar ta för sig mycket, mycket mer i år 2018. Och har väl gjort mycket mer poäng redan än vad han gjorde i fjol. Så att tummen upp till de två. Mm. Och tummen upp till alla andra yngre spelare också naturligtvis. Det är ju de yngre spelarna som gör SSL rolig på något sätt, tycker jag. Ja, absolut. De här gamla, trötta är ju sådär. Det var ju det han var inne på Åman, att det vore kul om någon ung förmåga hade kommit med till VM nu. Mm. För det hade liksom blivit ökat intresset. Och jag har tänkt på det där en del. Det hade ju varit, den här landslagsgruppen hade ju varit mycket, mycket roligare om, ja, men, de här två killarna har med till exempel. Frågan är vem som är yngst. Om det är Albin Sjögren som är 94 som är yngst. Jag vet inte hur gammal Måns Parsjö Tegnér. Nej, jag vet inte heller. Men de borde ha haft med någon. Det borde varit som krav där att vi tar ut någon kille under 18. Oj. Det var skoj. Kommer ni sälja på plats under Storvreta-cupen? Undrar Isak.Talwin. Ja, vi har ju en butik där. Så precis. Så den borde ju vara öppen lite extra till och med då. Vilket tips hade ni gett till ert yngre jag nu idag kring innebandy? Oj. Ja, det är ju vansinnigt svårt faktiskt. Jag tror ganska mycket på, och lärde jag mig efterhand, att fokusera på rätt saker på matchdagar och på träningar och sånt där. Så att man inte liksom spiller ut en massa energi på onödiga saker. Mm. Det tror jag att jag hade försökt lära mig i tidigare skede. Men sen är det ju liksom, om man ska tipsa folk generellt, så är det väldigt svårt eftersom alla är olika. Tycker jag man märker nu. Jag har verkligen pratat med mycket innebandyspelare de senaste åren. Och alla fokuserar på olika saker. Mm. Till exempel Gustav Fritzell, jag tyckte han sa en intressant sak där. Att han sitter i omklädningsrummet och tänker liksom glada tankar, positiva saker som han ska göra på planen, och det är nästan typ så att han överdriver det ganska mycket gentemot sig själv för att få en skön känsla. Mm. Och så tror jag försöker tänka mycket så på golfbanan och sådär också nu, att det är väldigt sällan man blir bättre av att vara arg eller sur på innebandyplan. Oftast presterar man bättre i vad man än ska göra om man känner sig lite glad och lycklig. Mm. Och där kan man hitta liksom en glad och lycklig känsla på planen, då tror jag att man blir en bättre innebandyspelare. Mm, jag hade nog sagt till mig själv tidigare att uppsök psykolog. För jag har ju otroliga aggressionsproblem på en innebandyplan. Vi är ju inne på samma saker då, Pinke. Ja, och jag har väldigt svårt att ta åt mig skrönor och klyschor liksom, att typ när man gör en riktigt dålig match så är det, då kan jag ta upp med huvudet, det går ju inte.
Jag har väldigt dåligt psyke. Men hur, om vi börjar redan innan där, Pinke. Uh-huh. När du går in i en match, uh-huh, hur är ditt psyke då? Jag är oftast väldigt positiv inför uppgiften. Glad och lycklig. Ja. Uh-huh. Uh-huh. Och sen under matchens gång så kommer man ju under full med att man är inte en fantastisk innebandyspelare. Man är ju sämre än vad man tror, kommer man på hela tiden. Och det klarar inte mitt psyke av riktigt. Har du lite för höga krav på dig själv liksom redan från början? Säga. Jag har höga krav på mig och mina medspelare. Mm. Och tyvärr så ja. Men om det är någon idrottspsykolog som lyssnar på det här så skulle de ju kunna höra av sig. Poddetklubbus.com. Ja, säg, vad ska jag göra? Ja, det är, jag tror jag ska prata med Pinken för övrigt, här kan alla veta efter off the record här sen. Så han kommer, ni behöver inte vara oroliga. Det kommer bli bättre för Pinken. Här är en annan kille, Järnhagen Axel. Jag har spelat i 5 år, men mina dragskott blir dåliga. Kan ni hjälpa mig? Det är ju enkelt. Eller det är ju inte enkelt. Det är ju skitsvårt. Men man generellt kan man säga att man skjuter lite bättre dragskott med hook. Mm. Man måste inte ha mycket, men ha lite grann. Eller ha ett skaft som är lite böjt. Och sen finns det allra bästa tipset. Det är ju träna svinmycket. Mm. Stå och nöt och titta på innebandy. Titta på folk som kan skjuta bra innebandyskott. Försök att härma dem. Och ge er inte. Det är inte bara för att man tränar innebandy på tisdagar mellan 5 och 6. Så betyder inte det att man inte kan stå varje dag hemma, ute på gatan, skjut, försök träffa ett träd, försök träffa en buske. Och fråga, har du någon tjej eller kille i laget som är väldigt duktiga på att skjuta? Fråga. Ja. Hur gör du? Precis. Ja. Hur vet man om man har rätt flex? Vad händer med skotten generellt om man spelar med för hög snedstreck, för låg flex? Undrar Demotional Chris. Demotional Chris. Ja, något sånt, svårt ord. Demotional Chris. Ja. Det beror på, oftast så är det lite vilken ålder du är. Alltså är man, eller hur lång och stor och så man är. Vanligtvis så brukar juniorer spela med runt 29 till 32 någonstans där. Och sen seniorer uppåt då, eller neråt blir det. 27, det är jättesvårt att svara på vilken flex man ska ha, men det känner man bäst själv. Du är bättre än mig på att prata om sånt här. I yngre åldrar så tror jag att flexen är lite överskattad faktiskt. För jag tror inte det är så många som är under 15 år mer eller mindre som kan utnyttja en flex. Utan då tror jag mer på det här som vi sa innan. Hitta en hook som funkar och hitta ett skafttyp som funkar. Men sen när man blir lite äldre och man får lite mer liksom muskelmassa, lite mer tyngd i sina skott. Då tror jag att flexen kan påverka så att du skjuter lite hårdare. Eller att du träffar lite bättre. Och alltså, om man känner att man sprider skotten väldigt mycket. Att ibland får man sådana svinhårda dönar i krysset. Men att samma typ av skott ibland går 4 meter över. Då tror jag att man har ett för mjukt skaft. För att då blir liksom, du får för mycket flex på skaftet. Så att, och kicken gör, ibland kommer den tidigt, ibland kommer den sent. Vilket gör att du liksom inte har någon som helst grepp på var dina skott sitter. Men ja, generellt så är det väl typ som Pinken sa. Ta en lite högre siffra när ni är yngre och så ta typ 27 när ni är äldre. Och känns det mjukt så ta ett styvare skaft. Gud vad pedagogisk du är. Nej. Jo, det är det. Men det är svårt det där med flex. Jag tycker ju mycket mer sitter i typ bladet och den generella liksom upplevelsen av det hela. Mm. Jag tycker man får bättre. Ofta säger man att man får en bättre känsla med ett mjukare skaft, men jag är inte så säker på det. Jag kan nästan tycka att man får en bättre känsla med ett styvare skaft, för det är precis som att du känner bollen mycket mer upp i händerna. Men det är ju min egna upplevelse av det hela, och innebär det är ju väldigt mycket en känslosport. Ja, hur är det? Därför är det väldigt svårt. Jag tycker det är mycket lättare att rekommendera en klubba och en flex åt någon när jag ser människan liksom framför mig stående och skjuter eller spelar och sådär. Mm. Faktiskt. Tobias Bengtsson. Och det här känns som att denna frågan är till dig. Okej. Okay. Viktigast, frågetecken. Wingsträning eller ÖIS-match? Ja. Ja, han är en gammal lagkompis som har varit med om när jag hoppar träningar för att mitt kära ÖIS spelar. Jag kan säga så här att så länge fotbollssäsongen är igång
och det inte är innebandy match på gång, då går faktiskt ÖIS före. Mm. Fortfarande. Men är det någon, har vi match och ÖIS ska du spela samtidigt på bortaplan till exempel, då spelar jag ju matchen såklart. Men är det match hemma, match på Ullevi en tisdag eller torsdag, då går jag på ÖIS. Hur är du, jag tänker just med ditt, med din mentala hälsa här när ÖIS spelar? Ja. Inför matchen, då är det klackarna i taket. Ja, oftast är det det. Om de torskar då? 5 minuter efter matchen, de har precis förlorat med 2-1 i 89:e mot Gais. Då promenerar jag hem, lägger halsduken i innerfickan. Alltså när du är på vägen hem? Ja. Så att ingen ser? Ja, nej, det är inte det. Det är bara för att jag, det påminns om hur trasigt jag mår. Om jag skulle ha på mig en ÖIS-halsduk. Okej. Nej, jag är jätteirriterad. Jätteirriterad, ja. När ÖIS förlorar. Vems klubba i SSL hade ni helst spelat med, undrar Edvin understreck Jonsson 13. Vilken spelare? Vems klubba i SSL? Ja, vilken spelares klubba? Jag kan säga vems klubba jag inte hade velat spela med. Det är jättesvårt att säga vilken spelare man hade spelat med helst. Mm. Men jag har sett Alexander Rudds klubba. Mm. Alltså framförallt hans hook. Och den ser ju helt störd ut faktiskt. Ja. Någonstans i vårt instaflöde där på klubbhusets insta ligger ju Rudds hook. Finns även en film på den också? Ja, det gör det säkert. Sök på YouTube där då. Shit my Britt alltså. Den är så obekväm. Mm. Så den hade jag inte spelat med. Ja, vilken spelare. Men ska jag alltså från sidan så här. Joelsson skulle jag säga då. I Iksu. Hennes, nu är hon writare, men hennes, jag tycker hon har liksom ett skott som jag tror vi skjuter typ likadant. Så då är hennes hook skulle säkert passa. Ja, jag tar väl något enkelt då, säger Rasmus Hjärström. Han har en bra smak på klubben. Trots att han spelar med junior. Ja, men han, precis, hans hook tror jag hade passat dig också faktiskt. Mm. Han är också writer i Sverige då, men... Ja, vi får liksom flytta dem. Ja. Vilket lag tar SM-guld den här säsongen på dam- och herrsidan? 9-Gurra. Jag kan börja där då. Mm. Det blir Falun och Iksu. Och jag säger... Vad har du ändrat nu? Har du sagt inte Iksu från början? Så inte du typ Mora eller något? Jag fick på, tror jag. Man får väl ändra sig. Det är klart man får. Jag visste inte att de skulle göra 100 mål på 9 matcher. Nej, du visste inte det. Men det hade jag en liten känsla för. Jag säger Iksu på damsidan och jag säger Mullsjö på herrsidan. Och det är lite grann för att jag ska sticka ut hakan och inte vara tråkig gånger två där. Nej. När spelade Larne senast innebandy i en klubb? Alltså jag tror, jag gjorde några matcher för Kärra i division 2 09. Mm. Typ kanske 3 eller 4 matcher. Men året innan det spelade med Pixbo i SSL. Så säsongen 07-08. Det var nog det hela faktiskt, mina vänner. Bra frågor. Ja, det var superbra frågor. Och tack så hemskt mycket för att ni var så många som ställde frågorna. Det var ju skitroligt ju. Ja. Uh-huh. Där får vi om. Ja, vi får se. Det beror på hur många som klickar på det. Om det är 5 klick så kommer vi inte göra om det. Men om det är ett par stycken som tittar, eller lyssnar med det, så klart vi gör det igen. Jag vet inte om vi sa det innan, men på lördag drar ju julkalendern igång. Mm. Nu på lördag? Ja. 1 december. Nästa lördag? Ja, just det! Ja. Det är ju jättekonstigt att säga så. Jag kan förstå att Pinken blir lite knasad. Det är förinspelningen här då. Ja, det var dumt. Vad har du berättat om julkalender, Pinken? Jag kan väl berätta att det blir en ny karaktär i år. Ny karaktär? Ja. Hon, norska tjejen försvinner. Mm. Hon var inte ledig i år. Hon skulle ju göra julkalender för Intersport det här året. Så därför fick vi ta in en ny karaktär. Och han kan ju då se på lördag klockan typ 9. Varje dag är det planen att vi slänger ut en ny julkalender. Mm. Så vi hoppas att ni tittar på den och att ni har det bra allihop där hemma. Ja, verkligen. Ha det så jättebra nu. Hörs vi? Det gör vi nästa måndag. Yes. Ha det fint. Hej! Hej!